Ikväll? Nej, det går inte. Jag har en grej 19.30 och så ser jag till en annan klockan 9. Imorgon? Ja, det är lika illa då. Men på fredag ser jag att jag har en lucka mellan 6 och 7. Ska vi ta det då? Gör det lätt att planera. Ring 020 72 50 40.